tiden. Liberation Army är detta. Vi tänker nu fortsätta med en mycket trevlig melodi som handlar om snart svunna tider. Men vi som har levt länge, vi vet ju att svunna tider kommer alltid tillbaks. Och det handlar den här låten om, eller hur? Ja. Och det är så att den kommer att sjungas utav vår eminente sångare och gitarrist som står där med ett fräckt bandband för dagen. Som heter Anders Granell. Man får gärna applådera om man vill. Vi är överhuvudtaget väldigt förtjusta i applåder i den här orkestern. Ja, Anders Granell kommer nu att sjunga en trevlig melodi. We'll be right back.
del av publiken dansar medan de här, en del publiken talar. Det är så det är, va? Väldigt trevligt med lite dans, ni är välkomna igen. Vi ska fortsätta spela en lite swingigare låt nu, som säkert många tycker om. Vi tycker väldigt mycket om den. Den här låten heter Terror Madness. Och den är skitbra. Det fixas lite med gitarrerna. Jag vill gärna passa på att berätta att mannen i hatten heter Håkan Strängberg och spelar trombon. Slagverksgänget som sätter igång nu lite smått här. Närmast scenkanten, Anders Wernelius. Anders Wernelius. Mannen with a swing heter Thomas Samuelsson. Thomas Samuelsson. All right. Bredvid honom står Oscar Martinez. Oscar Martinez. Och sittande just nu med säkert ställande sig så fort jag sagt hans namn. Mannen i ytterligare en hatt. Grande Wikström, det är Wikström. Och trumma basso, trumma basso. Basso utan trumma har vi också. Och bas... Jo, jag tänkte säga det. Bas-tuba. Sven Flod med de här. Bas-tuba. Anders Granell på sånggitarr och Mats Nilsson på saxofon. Nu spelar vi Terror Madness.
You call
Och sen så kommer vi tillbaka. Stay put. Stay put. I'm seeing no hero pass my time.
waste my life. All what I did was to shoot my wife. I never did no man no harm.
Speciella kan jag berätta. Om det är någon som tycker att det låter konstigt när han sjunger så kan jag säga att han är född i Surahammar. Homogen heter den här låten på engelska. På svenska får vi se vad den för kvällen heter.
får jag åka hem till mamma, mamma, mamma igen. Hem igen, hem igen. Snart får jag åka hem. Snart är det jul, jag får vara hos mamma och vara 14 år. Åh vad skönt, sitta hos mamma, glöm allt det där. Allt som med skatter, amorteringar och sånt, och bilbesiktningar. Åh så skönt, var 14 år och dricka mamma så boj. Jag får sitta där hemma på jul och slippa allt ansvar. Slippa hyran, slippa jobbet, slippa planera nåt. Bara få äta små goda kakor, åter var 14 år. Jag längtar hem, snart är det jul, tänk att få komma hem. Åh lilla mamma, snart är jag där och åter 14 år. Thank you.
Håkan Strängberg, mina damer och herrar. Ingen människa kan påstå att Liberation Army inte spelar viktiga melodier. Kända, viktiga och trevliga melodier. Nej, men vi tar inte med.